tänkte att vi skulle knacka på hos kommunens marknadsavdelning och se ifall man kan köra det här utan journalistik. Det är väl bara att gå rakt på helt enkelt mot kunderna. Anna Olofsson, välkommen upp. Ja, det kan man ju kanske säga. Det är oerhört intressant att lyssna på de här diskussionerna. Och jag drar mig till minnes min farmors kök. Hon bodde i Tvärålund i Västerbotten. Hon hade alla tidningar, alla dagstidningar, alla veckotidningar i princip ifrån året runt och Husmodern och Månadsjournalen och Veckojournalen över till Land. Och det här prenumererade hon på även när hon hade fått sådana synsvårigheter att hon inte kunde läsa själv. Därför det gjorde att tantalurierna i byn, tanterna, de övriga, hennes vänner, tittade in och löste lite korsord och läste lite grann. För henne var medier en lägereld. När vi jobbar med att sprida positiv bild utav Umeå, Umeås varumärke är det jag jobbar med till vardags som marknadschef. Platsens varumärke, attrahera investerare, så är ju jag beroende utav att det finns... Det var ju enklare för om man säger så. Man visste vart målgrupperna fanns. Man visste vilka mediekanaler det var som gick direkt in i människors hjärtan. Men idag tycker jag att det är verkligen en brytningstid. I många andra branscher så pratar man om disruption, att branschen förändras. Så vi har ju sett hur även mediebranschen har gjort det. Räckvidden finns överallt med internet. Frekvensen är nya nyheter varenda gång. När jag tar upp min mobil nu så kommer det ha varit någon pushnotis någonstans ifrån. Innehållet, hur det förändras, det har vi också hört. Affärssystemens förändring tycker jag nu är det mest intressanta. Förr. När jag undervisade i de här frågorna på Umeå universitet så pratade vi jättemycket om att ja, vad mycket av populärkultur med mera gör det är att förpacka ögon till annonsörerna. Det är det som medierna är intresserade av och de är oerhört intresserade av att komma fram till konsumtionsströmmarna. Vad köper folk? För visste man det, då kunde man packa rätt annonser. Samtidigt så händer det här i en annan del utav Almedalen och världen så ser vi disruptionen inom banksystemet där vi har FN och EU med flera säger bankerna har för stor makt. De är lite putt efter finanskrisen, vilket man gott kan vara. De blev för stora och de är för giriga. Och då vill man bryta upp det här systemet och då startar man Payment Service Directive 1 som ger oss nya ekonomiska tjänster. Vi har fått Klarna, vi har fått iSettle. Vad tusan har det här att göra med medier kan man ju tycka. Jo, i januari nästa år så kommer Payment Service Directive 2 som ger företag rätt att gå rakt in på ditt bankkonto om du handlar utav dem och läsa av vilken information som finns där. Vad har du handlat senast? Och eftersom du gör som alla andra, du har ett kontokort som du swipar så är det ju väldigt lätt att digitalt se det hela. Om man vill flyga under radarn, mina vänner, då är det cash som är king fortfarande. Och slutkontentan är att alla vill ju veta vart du har köpt din tröja. Och tittar man på vilka som investerar i de här nya fintechbolagen, ja men då är det ju mediebolagen. De har ju hittat liksom fram till en helig graal. Vad är de duktiga på i det här affärssystemet som inte är intresserade av att göra journalistik? Ja, det är ju återigen att packa ögonglober till annonsörerna. Här kan man helt och hållet bypassa det här jobbiga med att skapa ett content. Och istället så kan vi göra någon slags Facebook-annonsering, en mediekanal som vi själva genererar, till exempel Facebook. Jag tycker det här är rätt skrämmande. Alltså den utvecklingen. Och vad ser vi då att CNN till exempel gör? Ja, de lanserar The Great Big Story. Vi blev kontaktade i Umeå med frågan, vad har ni för någonting som är oberättat, fantastiskt och lite förbisett? Ja, en story handlade om en kille, Andreas Sundgren, som har börjat göra iscider, ett sött dessertvin i norraste norr på äpplen. Han vinner priser världen över och han är flat out amazing, absolut. Men det här intresserade
CNN, som i ett försök att skapa nya typer utav berättande och berättelser i en kanal som ni kanske har redan nu i era Facebooksflöden som heter Great Big Story. Det tar en vecka. Man pitchar en idé, den går till Stockholm, den bouncear bort till nyhetsredaktionen i New York och sen så får man svar. Yes, this is flat out amazing. Och så produceras en liten trevlig film som kan bära ett budskap från en region eller från en stad eller som är en nyhet. Det finns ett uppsjö utav dessa. CNN har valt att inte vara de som bara jobbar med det som är gross och lite äckligt och det här, har ni sett krokodilen äter upp babysen? De vill inte göra de här, så här använder du din klädhängare på 10 olika sätt. Och de kör inte med kattungar. Men det är ju andra strategier som vi ser i våra sociala medier. Att komma in i de här sammanhangen, att lära sig förstå hur man ska paketera problemen kring exotiseringen och att inte riktigt äga hur man ska komma fram. Jag tyckte vi att det var svårt tidigare att hamna rätt. Så kan man ju säga att det är inte så här himla mycket enklare nu. Umeå, Stockholm, New York. Det här är utmaningarna och jag vet inte riktigt när jag tittar i försöker spåra här i framtiden. Jag tycker det känns lite läskigt. Men du Anna, vad är nästa steg för dig? Nu tänker du köra med CNN uppenbarligen och Umeå hittar metoder. Har redan kommunicerat rätt hårt under inte minst kulturhusåret 2014. Ja. Vad är nästa steg? Ska ni öppna egen tidning? Ni behöver ingen inte öppna egen tidning, men i viss mån så försöker vi hitta ställen som vi kan äga själv, hitta egna mediekanaler. Det är i det lilla. Vi är glada att vi kan äga hemsidan för varumärket Umeå, alltså umea.se, det är vi glada över. Sen så den mediekanal som vi då också typ äger, det är stortavlor på flygplatsen som vi kan kontrollera. Lite skyltar, men det är ju liksom, det är ju inte dit man vill vara. Fasen. Jag är i den här gamla skolan. Jag vill ha sidan 3 i DN. Liksom. Det är ju där man vill vara som marknadsförare med en helsidesannons. I will never get there. Nej. Därför att den typ är... Tack, Anna.